Av de senaste 12 matcherna har ett fotbollslag vunnit 5 gånger, spelat oavgjort 4 gånger och förlorat resten. Så om vi tittar på att det helt är sannolikheten att de vinner är ju 5/12. Sannolikheten att det är oavgjort, det är ju 4/12. Och sen sannolikheten att det är förlust är, då blir det 9, då är det 3/12 eller 1/4. Okej, okay. Så frågan är, vad är sannolikheten att laget kommer förlora de 2 följande matcherna om laget fortsätter med samma fördelning mellan vinst, avgjort och förlust? Så sannolikheten att det är förlust och sen förlust igen. Det betyder det. Så du har 1/4 multiplicerat med 1/4. Det är ju 1/16. Eller i decimal form så är det 1 dividerat med 16. Är 0,600. Ska sätta bort den. 0,060625. Och i procent är 6,25%. Eller bara ungefär 6%.